Tja, välkommen till Freds äventyr. Idag hänger verkligen i Freds kåken efter typ 2 veckor eller någonting utan fredag. Idag har vi tillbaks, vi har ny design på kanalen. Vi är allting, alltså allting nytt. Bakgrunden är ny, grafiken på kanalen är nytt. Freddan har inte på sig en ny tröja, men han har på sig nya kallingar, vilket vi alla uppskattar, för då typ så här 317 dagar sedan senast bytte, vilket så här har märkt sig det. Så tack till Freddans städerska som bor där nere, som fixade det. Riktig jäkla hjälte, hon heter Bengt, han är cool alltså. Okej, vi ska köra Freds äventyr. Jag tänker vi ska ut, förhoppningsvis inte totalt dö när vi går ut. Vi kommer alltså såhär, kaos och kommer ut ett läge, såhär, folk försöker trycka in och såhär, plia på såhär. Kan vi inte komma ut och folk plia på det tiden? Förhoppningsvis inte då. Alltså det känns som liksom, det är svåraste varje dag när man kommer ut i... Hej, kolla. Det gick. Vad härligt. Okej, det står en guldig Swewolf på taket, men förutom det så är det rätt lugnt. Och sen så ska vi ner till vårt superbilsgarage. Så vi har inga roliga bilar här då. Vi har ingenting va? Nej. Vi gör såhär, vi går ut och sen så tar vi någon bil och kör ner den till vårt superbilsgarage. Och kolla vår Dataplex också. Kan vi bara typ... Simpen, den bilen var skitsnygg. Simpen, kan vi få, jag kan få baxa din bil i någon minut. Jag tror vi bara blir överkörda nu. Hämtar vi. Vi hoppas alltså, Simpen har en cool bil. Jag vill typ såhär snåans design på den bilen. Asså den var skitsnygg med såhär grått och svart. Vi får hoppas. Ja, han ska, ja, nice. Vilket hjälte. Tack. Kan dock inte köra. Vi kan bara sitta passagerare. Men vad nice att jag fick det, så att nice att vi fick låna. Alltså den var på riktigt skitsnygg. När vi väl, vilken var level? Var det 63 eller någonting? Eller något som vi kunde pimpa om vår som vi kunde pimpa om vår sultan, så vi kan sätta på alla nya saker. För vi har ju 70 000, 60 000. Så vi har ju rätt bra med stålar. Vi bara kan inte aktivt köra sig. Vi kan bara inte liksom uppgradera. Så vi väl för chans då kan vi stunta här. Jag vet att det är en lånebil, men på riktigt. Åh nej. Det var hemskt. Jag hoppas inte Simpen left. No, Simpen. Stackarna bland lämna. Okej, vi fick en annan bil här. Oh my god, vi blev manglade. Alltså man vet inte vad som är. Det bara kommer bilar från ovan och bara manglar skit nu. Gudars. Vi blev kuttade alltså. Vad är det för bilar framme? Är det en Audi? Nej, jo det är en Audi. Nej, det är en Mersa. Det står en Mersa här. Vi tar den här nu. Vad står? Your Arch Enemy. Ah, blev han vår RK4 som dödar oss precis med? No lights. Jag gillar att vi håller på att köra Simpens bil. Han flyger ner för ett berg. Och sen så bara tappar han connection. Där såhär datorn stängs av någonting. Så han såhär försvinner. Så vi kickar oss dit. Det är jobbigt. Alltså stackars Simpen. Han åkte ut. Jag känner dock att det var bra att vi... att han kickar ut. Eller att det blir utskickad hans bil. För... jag ska invita dig till VIP:en, för jag ska starta jaktsaker som får 30 komma vinner, så vill du vara med? Ja, sure. Lätt alltså. Det ska jag starta... gärna. Såhär. Pallar du, Ingva? Det vore asnice alltså. Åh nej, nu försvann alla. Not enough. Jag tror alla försvann, så... Jaha, det kanske är mig. För jag har använt min nya dator nu, och grejen, jag har inte... det är ju 100 fiber hemma. Det är lite jobbigt, alltså jag är såhär van vid 1000 optisk fiber, eller inte optisk, kopparsladd eller? Jag tror det var det. Så att det var inte såhär, det var inte fiber, men såhär kopparsladd och såhär 1000. Alltså 1000 ner, 1000 upp. En gig. Det är helt sjukt. Jag hade trott typ såhär, normalt har man typ såhär 24 liksom, typ en upp. Jag hade 1000 upp och 1000 ner. Det var galet, man märkte inte att det stod skillnad gentemot 100 upp. Men det var coolt att kunna se mellan såhär en gig ner, så jag hade bara skryta in om det. Men nu så har jag nya datorn och jag har, det är en bärbar dator, jag har inte sladdat eller langat in, vad kör jag hit för? Och jag har inte langat in internetsladden i den. Så att det kan vara det, jag kör på wifi så kanske därför vi tappar det, kanske vi talar. Vi passar på att sälja den här då, vi får ut det sen. Och sen så kollar vi om vi kan hitta vår krummedlem igen. Vi gör såhär, vi Swewolf Centrum Multiplayer Invite. Mamba, bästa människa någonsin, okej. Han måste fatta att vi blev, vart är en massa invites? Social. Game invites här, nice. Han måste fatta att vi blev DC-ade. Perfekt, så då kan vi komma in någon med. Förhoppningsvis har han alla krummedlemmar där. För jag tror det var bara Freddan och vi som blev DC-ade. Antar jag. Okej, okay, vi är tillbaks och vi är typ döda. Var det någon som blev... Ligg någon under bilen! Lägg, putta bort bilen! Det låg en Fredd under den våldsuttrycken. Vad hände? Stackarn. Han lever dock. Jag känner dock att jag gärna vill låta dem komma in i bilen. Okej, okay, han hann inte.
Jag tycker synd om den snubben, alltså han blev, oj, okej, det är kaos, Nej, han blev högsta nivån manglad alltså. Han har sett en vändning, vi måste hoppa på sundheten. Vi måste, åh, du var inte lånebil utan vår egen bil. Åh, jag hjärtat, sorry för det. Okej, det är inte så farligt. Helt okej. Otten var inte alls hjärtat, vi tar det och gör det då. För grejen är, då kan han starta en sån här piracy prevention. Och det är så att man ska så här, skydda båten. Jag har kört det förut, avskull, man ska skydda båten. Skydda sig, för man har en yacht, så man skyddar den från personer som försöker attackera den. Och det man gör då, men det som är nice, så att man bara så här, håller den typ 10 minuter. Men efter det så kan man få 30 000 om man klarar det, vilket är awesome nice. Så står man typ 4-5 crewmedlemmar, eller 4 stycken crewmedlemmar, maffamedlemmar med miniguns och RPGs och sånt. Då ligger man bra till, så förhoppningsvis så kan de klara det utan oss, ifall vi bara hänger ut och kör i free mode och soft. Och vi ska kolla daily objectives. Vi har participate in a survival, mod a vehicle at the car shop och complete a flight school lesson. Alltså de är roliga, men jag föredrar mer såhär där det är just free mode saker, för vi måste ju splitta oss från free mode för att köra flight school lesson och sånt. Det gör vi. Åker då, vi har ett objektiv att modda en bil på en car shop. Ska vi bara ta tillfället i akt och bara liksom modda vår bil nu grå, för den var skitsnygg i grått alltså. Ni såg ju snygg Simpels bil va? Den var avsnitt med grått. Jag ser att vi satsar på samma alltså. Och snor hans gråa design. Sorry Simpel man, ifall du kollar på den videon. Jag säger att jag kallar inspiration, men vi alla vet att det bara snor din design rakt då. Okej, nice, vi gör det för det. Jag tror det var bara grått då, för vi är ju rött nu. Det här temat jag nu är nice, men det är att de bara pekar fel åt alla. Men det ser ut som så alla varenda sultan ute på gatan liksom. Har man en sultan här så GTA, då ser det ut så här. Det är liksom, alltså det är bara svårt. Det är svårt, att tiden är röd liksom. Okej. 3000, ah jäklar, det kostar så mycket att jag glömde bort det. Respray. Vi tar, alltså svart är snyggt också. Ska vi ta typ så här lite ljusare va? Silver. Här har vi hörni. 1370 spänn. Jag hoppas att vi fick vår trim card. Om man kan ändra om insidan. Vad ska vi köpa det här? Så köper vi typ så här rött eller något. Vi kollar ifall vi tar så här röd. Torino Red. Eller så tar vi vanlig röd för det. Nej, Torino Red. Kostar inte mer, men det är värt det. Ja, men det ser coolt ut. Eller? Gör det. Eller så tar något annat än rött. Så vi tar typ blått, grönt. Blått eller grönt kanske, nice. Här är Racing Blue. Racing Blue var soft. Det är inget neon på bilen va? Nej, vi skulle kunna matcha det på det sättet annars. Eller så typ så här Lime Green såg soft ut. Vi kör på Lime Green, inte allt. Det går 6000. Alltså, det är så dyrt. Det är så galet dyrt. Gasoline Green då. Det var coolt. 5000. Ja, det är också skitigt, men kör det. Okej, bara lite kul inom dina fix liksom. Fick vi vår Daily Objective Complete? Det fick vi. Oh my god. Jag gillar att folk har de här båtbilarna. Vem köper den sån här bilen nedkabbat? Jag fattar inte, det är den här Rolls Royce-bilen, men vem köper den nedkabbat? Det är verkligen dagens fråga. The VIP work is over, och det main jag left. Aj då. Jag vet att den snubben har lite halvrisigt internet, så det kan vara det. Kan man så, jag tror, eller så, vi åkte ut innan. Det kanske inte alls är mycket internet, det kanske är Roxasörnen som är så skakiga. Det kan man så, jag vet dock i alla fall att någon gång jag körde mot och han så här laggade runt lite så sa han det med internet. Så det kan vara hans internet eller någonting, men han åkte i alla fall ut, vilket är fett trist. Otur. Men kolla på vår bil, den blev fett nice. Men det vi ska till flygplatsen och köra flight school uppdrag. Det är taggat på, oh my god, det var en osynlig bil. Oh, jag fick jättetackna bilen, kolla, det var fyrt. Jag trodde såhär, jag såg att det var en osynlig bil först, det var såhär passiv och människa. Jag bara, oh god, det var lite väl tajt alltså. Då till Ottermin och Century Message, vi kollar vad han skrev. FN och Home, jag kör på Berba, nej, FN och Home, så där man kan inte bara trycka på Home-knappen utan måste trycka. 829 meddelanden, ja. Jag känner att jag måste ta mig tiden. Mitt internet är bra. Ajda. Sitt. Tack för att du testade i alla fall. Jag ser att jag skriver CapLock nu. Jag har inte tid att skriva om. Jag skrev på detta muppen med CapLock. Vad konstigt det såg ut. Ah, ja. Alltså det finns, man tycker om färg där så då. Alex gör det. Vart är jag? Den var cool. Det var riktigt nice, så det är röd färg. Siron skrev joina min, vet jag. Vi kommer ändå att komma till flygplatsen alldeles strax, så att vi skippar. Ja, tack, fett snäll omtanke dock alla som tänkte på det här med maffegrupp. Vi vill dock skapa en egen maffegrupp till Freddan, och då kommer vi kunna köra såna här sådana liknande uppdrag själva, liksom. Cool, nice. Fred Buffen alltså, jag ser fram emot det. Jag är taggad. Okej, okay, så att kan vi köra... Hur var det inte... vi kommer kunna köra, va?
För jag fann att någon gång vi körde med Fred och skulle köra sån här flight school lesson. Men sen så kunde det inte vara typ ett uppdrag på gång eller vad säger, typ inte natt eller någonting. Jag hoppas vi kan köra nu, jag vet inte vad den spanat, det ser inte ut så va? Det ska vara här uppe i alla fall. För ibland är det lite buggar typ såhär, spana inte flight school grejen. Det ser inte ut så va, den ska ju vara här då. Märker ett tur. Vi kan kolla för långt kanske. Jo, nu kommer jag, nu spanar, nice. Jag vet inte varför ni så, ibland bara spana, ta ett tag med spana. Vilken ska vi köra? Har Fred kört alla flight school uppdrag? Jag tror det va, eller? L22 ska flyga. Pray for L22, vi kommer säkert då. Nej. Ja, Fred har kört alla. Vilken ska vi köra? Ska vi köra Land a Million with Engine Failure? Vi kör Click Flags Place Around the Map. Det är kul, och så kopplar jag in Xbox-kontrollen. Så kör den, fett nice. Let's go, jag är taggad. Okej, okay. Hur många har vi? 30 flaggor. Och 2 minuter är vårt bästa time. Jag vet inte om det är guldflagga eller inte. Jag kör Xbox-kontroll bara, du vet. Jag måste lära mig, jag tror jag har namnlock på mitt internetbord, jag vågar inte riktigt. Jag måste avaktivera det innan jag vågar testa. Okej. Okay. Har vi någon speciell plan för att ta en checkpoint? Jag vet inte, alltså det är bara lita på Fred och hoppas att han klarar det. Det är tveksamt alltså. Jag hade dock tänkt att vi skulle ha en okej, okay. Jag hade tänkt att ha en specialvecka med Fred. Det är lite så här hemligt, jag har inte riktigt så här bestämt det. Utan jag hade tänkt att det är två utan typ. Det kommer ju den här DLCn med alla, jag berättar här nu, okej, så får ni se vad ni tycker. Och sen så kommer en separat video och sen åt det. Det kommer i alla fall. Åh nej. Oops, det där gick lite back. Det var bra först fram till dess, alltså, sen så gick det back. Okej, så bara dra ut min kontroller ur. Nej, vi felade alltså. Ajdå, okej, learn how to do an outside loop, vi kör detta. Vi ska inte göra för, det började bra men sen så blev det lite för kaxig och stressad. Outside loop, det är bara sån här va? Vi måste vänta tills han berättar. Men jag tänker så här. Freds äventyr har vi. Jag tänker att vi ska ha en hel vecka med Freds äventyr. Eller, jag ska låta dig rösta, eller så ska vi ha så här. Det kommer en DLC Stunning, eller Cladding Stance 2 kommer ju. Jag var nära på att säga fel. med massa nya bilar. Och vi har inte köpt någon av de bilarna än. Vänta, ska vi göra outside loop? Ska vi... Jag gör rätt nu. Är det här bara sånt? Eller gjorde vi... Det här är rätt va? Om du lagar lite. Fick vi den nu? Nice. Nu fick vi den. Okej. Så jag tänker att vi antagligen gör det. Och ska vi göra en till alltså. Jag tror det. Det är uppsatsen. Okej. Kom igen. Lite väl nära kanske. Hej, du fick den va? Nice, silverstjärna. Ja, vi tar vad vi har liksom. Soft, vi klarar det. Men så tänker att vi då skulle kunna ha en vecka, du köper varenda bil varje morgon. Så köper varenda bil och kör ett race med den, så pimpar om dem. Alla nya bilar ska upp, typ såhär nya trophy truck. Annis RE7B, den här Emperor ETR1. Någon ny cross, alla sådana bilar köper vi. Under en hel vecka liksom, köper såhär 7 bilar, 7 dagar. Okej, okay, nu tillbaks. Nej, nice, jag kan toppla bort min... Objective Completed Files för att läsa, vi fick den. Jag kan koppla bort min Xbox-kontroller. Men så att alternativet. Ett alternativ är att vi har en specialvecka där vi kör 7 dagar. 7 bilar vi köper och pimpar. Och så kör vi såhär race, pimpa bilen, köper bilen, pimpa bilen. För det finns ju massa olika såna här bilar som har kommit. Travel and Transport, det har kommit massa typ såhär, den här, den är på ren, Emperor har kommit, Tyrus har vi för sig, typs Annis, Lynx, en av folk som jag ska köpa dock. Och sen så kollar vi också här på San Andreas, och så har det kommit liksom så här den här rallybilen, såhär Brioso, motorcykel, sådana saker som vi kan köpa. Så vi vill ta såhär 7 stycken sådana bilar, köpa en varje morgon under en vecka. Eller så kör vi en Fred-vecka. Vi kör 7 dagar Freds äventyr varje dag. Och så har vi så här. Att varje dag så ska Fred försöka klara sina daily objectives. För det är som en grej, ni vet man klarar daily objective. Det är såhär 3 objectives man har varje dag som kommer i GTA. Som är schyssta. Och det man har då, de är såhär typ såhär participate in survival, typ modda en bilen, döda en bounty, köra ett race runt stan, flyg lite helikopter i 5 minuter, typ sådana saker. Nu finns det ett sånt, flyg helikopter i 5 minuter finns det inte, det borde vara daily objective, det var fett nice. Så sådana saker, och vi brukar köra dem rätt ofta. Men grejen är, vi har aldrig kört dem 7 dagar på raken. Och om man kör 7 dagar på raken så får man... Vi tar bara starta så här.
Då får man faktiskt så mycket som 100 000 och typ såhär massa extra saker. Så man får en bonus för att ha klarat de såhär 7 dagar på raken, vilket är asnice. Så det vore kul att köra en sån alltså. Så jag tycker verkligen att det vore askul. Jag vet inte. Det vore kul att ha Fred även till 7 dagar på raken. Pimpa bil 7 dagar på raken. Vi kan köra båda såklart, men jag tänker att vi får välja en och sen så kanske om någon månad antar nästa vecka. Så vi får välja hur vi ska. Jag kommer en hel video om det sen, men bara lite snabbt. Ni får lyssna. Ni som kollar på Fred Zem får veta lite förväg. Tänker jag. Det är en fett bra plan. Okej, nu ska vi köra Sawmill. Vi kör med XX Schnitzel. XX. Okej, okay, nice. Vi är på Sawmill. Vad för vapen har vi? Alltså Freddan är inte bästa för survival, vi har aldrig kört survival någon gång med Freddan. Tror inte vi har gjort det. Helst överlever vi så jättelänge, vi behöver bara köra en runda liksom. Så förhoppningsvis dör vi på första runda, det låter jättehämt. Men annars kommer vi köra en halvtimme alltså på riktigt. Så att det vore inte jättehämt för vi dör första rundan. Okej, prepare for the first wave. Vi har inget jävla ställe att gömma oss på, men det är bara första rundan. Så jag tror inte vi behöver gömma oss riktigt. Jag visste inte ens att den här Samuelbanan fanns. Jag har inte kört så här survival på typ 2-3 år. Nej, 2 år. 2 år har jag kört på. Ett och ett halvt. Skitlänge för att köra Sverige på, det är fett kul dock. Jag kommer att köra det för, det var såhär svårt när man säger inte var så hög level och så riktigt än. Det är riktigt kul i alla fall. Det är riktigt kul, speciellt när man kör med vänner. Men det är såhär hård baserat liksom, såhär liknande, bara kommer såhär vågor med fiender. Så att man tröttnar ju rätt snabbt, i alla fall jag på såhär. Man, det var såhär Gears of War Horde var ju kul när man körde det liksom, men man tröttnar ju snabbt på såna här, på såna här wave baserat, i alla fall jag. Wave 1 har vi kommit, okej. Okay. Nu kolla, vart har vi de fiender? Åh, här var det fest alltså. Freddan klarade sig ett bra dock. Åh, de bara springer överallt. De är ju galna mest, det bara. Fick hon. Nice, och sen så har vi någon snubbe där nere. Snyggt. Det ser bra ut. Det går bra, ni. Det går riktigt bra. Teammate died. Schnitzel. Gissa vem som dog och inte Schnitzel liksom. Sjukt tippat. Schnitzel, mannen. Ifall någon som skulle dö så är det Schnitzel. Ingen sak om saker liksom. Alltså går det bra för Freddan. Jag har dödat en hel del. Alltså jag vet inte om folk riktigt kommer för att inte lämna banan än. Men det går bra alltså. Men det är sekt survival. Alltså det tar typ en timme. Oj gud, nu bara blir det. Det tar typ en timme för att klara. Alltså ifall man klarar 20 eller 10 runder. Men då får man 20 papp också. Så att det är det är ju nice liksom, men det tar, okej, hoppa lite, det tar riktigt galet lång tid alltså, så att det är nackdelar. Men det är kul, men då måste man ju sätta sig in, jag är inte så jättetaggad idag, just för att vi har kört alla andra del objekts också. Någon dag skulle vi dock kunna köra en hel survival och försöka överleva från början till slut liksom. Det vore fett kul. Okej, vi ser, vart har vi feeder? Ja, där. De bara gömmer sig runt alltså. Åh, kolla, stämma 60, nice. Och kom nästa med en klättra upp, tydligen inte. Inget som vågar klättra upp alltså, förstår det. Nice, vi fick alla våra grejer. Tyvärr dog vi på runda 9. Men det var inte ändå. Vi fick, fick vi också en platina award. Nice, och 25 000, 3 000 RP. Bra grejer. Hur så, ni får fett bra. Så syns nästa avsnitt av Freds äventyr.